Och vi ber dig att lämna tillbaka blommorna sen eftersom du letar efter dem där ute. I detta stift finns det självutnämnd stift Nareri och vi kommer att framföra en liten sång. Vi känner ju din bror bättre än dig och han kan säkert berätta mer om oss. Nu ska vi ta ton. Be för mig så som jag ber för er. Tack.